Jag ska undersöka om ekvationen f av x lika med 0 och f' av x lika med 0 har någon reell lösning om f av x ser ut på det här sättet. Och eftersom att det står undersök så undersöker jag med hjälp av min miniräknare. Så jag går då till grafläget sådär. Och sedan så tar jag bort den graf som jag redan har inskriven eller inräknad. Så då sätter jag in min funktion här då 0,5x plus 1 plus 4,5 delat med x på det där sättet. Så trycker jag execute där. Och så sen så bestämmer jag mig kring något fönster jag vill rita upp den där. Jag trycker på shift och v-window här, F3. Och så sen så kan vi ta standard, så får jag från minus 10 till 10 och y från minus 10 till 10. Sådär. Och sedan väljer jag draw för att rita upp den. Och då ser jag att min räknare ritar upp den här då. Och vad betyder f av x lika med 0? Jo, det är att funktionens värde ska bli 0. Men som ni ser så blir aldrig funktionens värde 0. Vi har ju en asymptot här kring x lika med 0 som gör det att den sticker iväg upp till plus oändligheten här. Och så sen så går den till minus oändligheten här. Så den passerar aldrig och blir aldrig 0. Så i A här då, eller om man ska säga att det där går aldrig att uppfylla, så nej här. Men däremot kan derivatan bli 0. Ja, eftersom att här så ser jag att här lutar ju den åt det hållet och så sen här lutar den åt andra hållet. Så här någonstans har jag ju ett lokalt maximum här och där har jag ett lokalt minimum. Så det finns två stycken ställen här när derivatan är 0. Så jag ska ta fram dem och då trycker vi shift och g-solve här. Och så sen vill jag ju få fram här då ett maximum eller minimum. Så jag tar och trycker på max här. Och så får jag ett maximum när x är lika med minus 3. Så här går det. Så här skriver jag ja vid x lika med minus 3. Där är derivata 0. Och så där har vi ett minimum. Så då gör jag samma sak där. Då går vi på ett minimum. Och då får jag det när x är lika med plus 3. Så vid x är lika med 3. Så ja, derivatans värde kan vara 0. Men funktionens värde kan inte bli 0.